Okej, välkomna hit. Visst funkar det här nu? Nej, välkomna hit allihop. Det här är liksom ett litet försök nu, ska vi säga, att vi från Västerbottens sida gör en sån där liten stillsam avslutning på dagen. Vi sitter och snackar om ditt och datt. Man kan se det på ett annat sätt också. Vi förlänger dygnet lite grann så att det är konstruktivt att lägga en timme framåt, så att säga. Sen får vi se hur det går och hur bra det blir. Och ikväll har vi, det är mycket folk som snackar, jag tycker om hit. Och Ibrahim Baylan, välkommen hit. Tack. Varför lämnar du Västerbotten förresten? Ja du, det har en mycket enkel anledning. Att försöka kombinera uppdrag på nationell nivå och talesperson för en central fråga med att dessutom försöka vara en närvarande småbarnsfar. Ja. Det kan nog fungera bra om det mesta fungerar smidigt. Men säg att man har barn som väldigt stora behov. Ja. Då är det där väldigt, väldigt svårt. Och då måste man välja. Antingen offrar man familjen. Eller så ger man upp det här med att vara förtroendevald. Istället går tillbaka till sitt jobb. Eller så flyttar man. Mm. Och i det fall var fallet efter en diskussion med min hustru. Så kom vi fram till att vi ska försöka oss på detta. Och det är väl... Men du säger ju då också lite grann att... Det är lite knepigt att bo i till exempel Västerbotten eller i Karlstad. Och ha ett tungt politiskt uppdrag samtidigt vara en ansvarsfull familjemedlem. Ja, det är det. I den meningen att förr var det där en självklarhet. Det var ju ofta män som åkte ner till Stockholm och borta 3-4 dagar i veckan. Mm. Och så är det väl fortfarande också, i och för sig, för det mesta. Ja, nu är det i och för sig inte män bara, utan det är både män och kvinnor. Ja, men du förstår vad jag menar. Men då förväntas kvinnan i hemmet ta hand om barnen. Mm. Jag träffar på många kollegor som hade det så, och nästan alla sa, också från Västerbotten, nästan alla sa samma sak till mig. Gör inte om mitt misstag. Mm. Därför att de där åren har man ju inte tillbaka, och man märker efter en tid att barnen bara vänder sig till en när de vill ha pengar. Mm. Och det är ju inte mycket till relation. Det är inget bra. Du dessutom lägger på en dimension att barnen kanske har lite större behov än det man förväntar sig normalt. Då blir det ju extra tufft, tror jag. Nu hoppar jag lite här. Du har problem med fötterna idag, sa jag. Ja, inte så mycket fötter. De är ju bara trötta att gå på kullerstenar jämt och ständigt. Det är gott om kullerstenar här utanför. Ja, det är skönt att vi har asfalterat i Umeå, kan vi säga. Du... Vi lyssnade på Göran Hägglund igår. Mm. Och han har kommit med några förslag. Och det jag tänkte när jag stod där och lyssnade, att nu blev Ibbe skitglad. Gymnastik varje dag för barnen i skolan. Det backar upp. Ja, i alla fall att man måste röra på sig varje dag i organiserad form. Det tror jag nog är riktigt. Sen det är gymnastikämnet, eller om man hittar det, kan integrera det i andra ämnen. För att problemet är om du bara inriktar dig på idrott. Att vi vet att det finns en hel del ungdomar som gör sitt yttersta för att undvika idrott. Men däremot om du kan integrera motion och rörelser i andra ämnen också, så tror jag att det kan vara bra. Så att man ska ställa krav i läroplanen på att man har rörelse och motion varje dag i skolan, det tror jag är riktigt. Sen om det ska vara idrott eller till exempel när man har NO är ute i skogen och rör på sig. Men det tyckte du Göran Hägglund sa något riktigt bra, alltså. Ja, jag tycker att det säger ju politiska motstånd. Även politiska motstånd kan ibland ha rätt. Ja. Och det är ju faktum att många saker vi också är överens om. Mm. Men det märks inte så ofta i debatten. Nej, och det är ju en del av det demokratiska samtalet också. En del av hur den mediala miljön är. Det är ju ingen kioskvältare att dag efter dag rapportera att Sverker och Ibbe var Sverker och Ibbe överens om följande. Utan det säger sig självt att dramaturgin är ju den att man koncentrerar sig på där det finns olika alternativ, olika ingångar. Ibland kan det vara ideologiskt, värderingsmässigt, ibland kan det vara i sak. Och jag tycker också att det är rätt, därför att om medierna var fulla varenda dag med allt vi är överens om och inte det vi är oense om, då skulle vi nog
ganska raskt hamnat på ett valdeltagande på 30%, för att då skulle folk fråga sig varför ska man rösta. Mm. Alltså jag har inte tänkt fråga om du har lust att bli statsråd, för sånt svarar man inte på. Men däremot är det ju skolpolitisk talesman. För, till och med utbildningspolitisk. Utbildningspolitisk. Och en kompis till mig, en kollega till mig berättade att hon har varit på en PISA-konferens idag på förmiddagen. Mm. Där man konstaterar ungefär så här att 30% av pojkarna som lämnar nian kan inte läsa eller kan inte tillgodogöra sig en text eller hur det nu var. Mm. Alltså vad vill du göra åt det? Alltså, det är ju så, tyvärr. Och det är ju jag tror att man all var och en av oss kan förstå hur svårt både skolan men också livet i stort blir om man inte kan läsa. Jag tror inte att de här pojkarna men också en del flickor kunde läsa i 8:an eller 7:an eller 6:an eller 5:an och så glömde de i 9:an. Utan jag tror att de här bristerna följer med redan från första åren. Och det vi koncentrerar väldigt mycket av vår politik på är att stärka de tidiga insatserna. För har du brister de här första åren så visar ju forskningen att de är lättast att åtgärda då. Väntar du länge som vi tyvärr gör i svensk skola till 8:an, 9:an, då är det mycket, mycket svårare, mycket mer ineffektivt. Alltså du ska veta att de största specialpedagogiska insatserna i den svenska grundskolan görs i 8:an och 9:an. Mm. Och jag skulle vilja vända på den kurvan. Jag skulle vilja börja, precis som Stefan Löfven också pratade om i sitt tal, redan i förskolan. Se till att investera så att vi får mindre barngrupper, både för leken, tryggheten men också lärandet. Mm. Jag skulle vilja att de här de grupperna i förskoleklassen, 1:an, 2:an och 3:an, blir så pass små att läraren har tid att sätta sig ner med eleven tills den har förstått. Mm. Idag är det ju inte så. Och det finns också mycket forskning som visar på att klassstorlekar spelar egentligen inte så stor roll i allmänhet, men just de här första åren kan det ha avgörande betydelse. Men du säger, jag skulle vilja säga det, och det är ju jag inte det bara vilja, utan nej, vi föreslår det också. Ni kommer att driva den. Vi har fram till 2006 så jobbar Socialdemokraterna med skolpolitik som gick sakta ut för, och efter 2006 så alliansen jobbar med så ungefär i samma takt rakt åt samma håll. Alltså tyvärr är det ju inte så. Ja, men vänta nu. Alltså så här är, visst är det väl fruktansvärt att ungarna inte kan läsa när de går ur skolan. Läsa. De har gått 9 år i skolan och kan inte läsa. Jag skulle säga att det inte bara är fruktansvärt, det är farligt. Varför är det farligt? Ja, men alltså, vi ser ju här i början i lördagen när vi alla hade kommit, eller en del hade till och med hunnit komma, så hade vi en del pojkar, framförallt pojkar, ja, som marscherade omkring här och sa att de var nazister. Jag har ofta funderat varför ägnar sig unga människor åt rasism, nazism eller brottslighet. Jag tror att det handlar om i grund och botten att de hamnar snett från början. Eller att skolan inte lyckas ge dem de kunskaper de behöver. Och då är det lätt att försöka bli bäst på det som är dåligt istället. Brottslighet, extremistiska krafter har mycket lättare att sätta klorna i människor som inte har så mycket andra alternativ eller ser hopp i det samhälle vi lever i. Och jag menar på att man kan med nästan 100% säkerhet säga det, att kan du inte läsa när du lämnar 9:an kommer du inte fullfölja gymnasieskolan, och har du inte en gymnasieutbildning då hamnar du utanför arbetsmarknaden i permanent utanförskap, och då är det nog mycket lättare för såna här krafter att säga att det är inte ditt fel, Sverker, det är de där invandrarnas fel, eller som jag ser i en del förorter, varför gå och försöka plugga igen det där på komvux, kom så själv i en bil, det ger ju mycket mer pengar på en gång. Alltså vet du, för det var inte så länge sedan, 1,5 månader sedan, då var jag inblandad i något samtal på universitetet, så kallat för pedagogiska samtal. Man utsåg excellenta lärare och vad det var allt för någonting. Och då frågade en lite ordentligt fullvuxen kvinnlig pedagog, jag vill inte säga äldre, för då är det i min ålder, eller var lite yngre. Och jag frågar, i min ålder kanske då? Ja, lite grann, ja, lite, hörs, fast lite mer. Och då frågar henne så här, varför går det så mycket bättre för flickorna än för pojkarna? Och hon gav så oerhört oväntat svar. Hon sa så här, ja, det beror på att flickorna läser böckerna, men det gör inte pojkarna. Vad tycker du om det där? Ja, det finns något som slår ut kön till och med i skolan, ja, och som förklarar det till och med bättre. Och det är föräldrarnas utbildningsbakgrund. Jag tror det är nämligen så här att du frågar mig varför har det gått under längre tid, ja, gått ut för. Det finns två, tror jag, huvudförklaringar. Det finns en massa förklaringar, men två huvudförklaringar. Det ena är att vi i läroplanen från 1994 skrev in att eleverna skulle ta ett större ansvar för det egna lärandet. Det gjordes i all välmening, men det innebar i kombination med de stora besparingar som skedde på 90-talet efter den ekonomiska krisen vi genomled i början av 90-talet, innebar det att eleverna fick mer och mer självständiga uppgifter utan stöd. Och då måste man ju fundera, vad är det då som går in? Ja, då går ju
Kan familjen ställa upp? Har mamma och pappa, eller mamma eller pappa, suttit ner med dig sen du var 6-7 månader och läst böcker och tutat i dig att det här med att studera och läsa, det är viktiga saker, då har det ändå gått hyfsat. Är det så att man inte har gjort det, då går det ganska dåligt. Men vet du, det där är ju... Men, det påverkar pojkar mer än vad det påverkar. Jag vet ju att det är... Men jag måste säga, på något vis tycker jag illa om det där resonemanget när man pratar om mer eller mindre utbildade föräldrar. För det känns som att alla de människor som jag har omkring mig och vuxit upp med, som har vanliga arbeten, så att säga, inte tar sitt ansvar för barnen. Jag tycker att det blir en konstig bild. Det känns lite så. Nej, det är snarare tvärtom, Sverker. Jag tror nämligen att alla vill sina barns väl. Så är det ju. Min poäng är ju inte egentligen vad föräldrarna gör eller inte gör. Min poäng är att skolan idag, för den där typen av skillnader har vi alltid haft. Mm. Men genom omläggning av skolans arbetssätt så började de skillnaderna påverka skolresultaten mycket starkare än förr. Och jag menar på att svaret kan ju inte vara att gå omkring och banna föräldrarna. Mm. Nu är Sverige, ja, men lite grann är det ju sådär. Nej, min poäng är snarare att du måste stärka skolan. Du måste lägga om skolsystemet så att barn och elever får hjälp och stöd i skolan. Mm. För jag tror inte du har särskilt mycket för att hålla på och jaga föräldrar. Det kan vara många olika orsaker. Ibland kan det vara att man inte hinner. Ibland kan det vara att man inte själv har kunskapen. Mm. Mm. Och jag tror inte att man ska försöka skuldbelägga föräldrar. Det hjälper inte ett dugg, utan snarare att vi måste lägga om skolsystemet så att varje barn får hjälp och stöd redan från tidiga åldrar. Då tror jag inte att föräldrarnas utbildningsbakgrund, eller för den delen kön, kommer att spela så stor roll som det gör idag för resultatet. Du, jag tänkte, vi har ju Lena Gustafsson där som är rektor för universitetet. Och Lena Gustafsson tillsammans med de andra universitetsrektorerna skrev en artikel som, jag, egentligen är det här lite riskabelt, men jag, i princip gick den ut på så här, att vi håller inte den kompetensnivå som är nödvändig för att klara av att behålla spetsindustrin i Sverige. Ungefär så är det. Och jag uppfattar det som att det börjar, så att säga, på en gång. Vi hänger inte med kunskapsmässigt, det följer från skolan och så vidare. Alltså, om inte du och Björklund fixar skolan så kan det gå åt skogen i hela landet. Känns det som det? Jag tror att det är riktigt. Jag tror nämligen att skolan, både från redan tidiga åren och hela vårt utbildningssystem, är central om vi ska hävda oss som land. Vi är 9 miljoner människor. Vi är inte 1 miljard. Vad ska vi leva av? Ja, det är ju inte någon slags skalfördelar direkt, utan det faktum att vi är bäst på det vi gör. Och då blir ju utbildningssystemet oerhört centralt. Och givet detta, Sverker, då har vi anledning att vara väldigt, väldigt oroliga. Mm. Därför att idag är det så att vi får allt sämre resultat. Vi får allt större klyftor i vårt skolsystem. Och det i sig är ganska upprörande. Men det gör ju också att steg för steg så urholkas också vår konkurrenskraft. Mm. Och det där märker ju högskolor och universitet. Jag får ju ständiga larmrapporter om att de studenter som kommer till högskolan idag inte håller måttet egentligen. Man måste ha preparandutbildningar och annat för att försöka ändå preparera dem så gott det går. Och jag tror inte att det här håller i längden, utan vi måste göra någonting åt. Du, jag tänker att jag skulle hinna med ett litet annat spår, men innan vi lämnar här. Alltså, det här är, nu lägger jag upp en smash åt det känns, men okej då. Alltså, vad ska man en gång om året. Ja, en gång om året. Men ge en 3-4-5 grejer som måste till för att det ska bli något sprutt på. Ja, men för att pojkarna ska kunna läsa när de lämnar nian. Jag tror att det absolut viktigaste, och det som inte har skett under ett antal år, vi måste prioritera skolan resursmässigt. Det går inte att äta kakan och ha den kvar. Du kan inte hålla på att sänka skatter och ändå tro att allting annat löser sig. Prioritera kraftfullt skolan. Vi har just idag gick ju Magdalena Andersson ut och sa att vi kommer att höja skatten för bankerna till exempel, för att på det viset få in 4 miljarder som vi direkt skickar in i utbildningssystemet. Ja, men det är väl så dags. Bankerna, ja okej, okay, varsågod. Ja. Vi har ju i och för sig inte haft regeringsmakt. Nej, men okej, ursäkta. Det var Och det ska gå till att stärka de tidiga insatserna, både förskolan, att vi ska ha ett maxtak på antalet barn i småbarnsgrupperna. Se till att få mindre grupper i grundskolans första år. Investera i att utbilda och se till att kunna anställa fler specialare, specialpedagoger, så att det inte är upp till föräldrarnas kraft om man får hjälp och stöd i skolan eller inte. Jag vill också ha obligatorisk sommarskola för de som inte har nått upp målen i sexan. Det där är kontroversiellt, jag inser det. Men hellre att man där och då försöker åtgärda problemen än att bara skjuta dem framför sig. Jag vill ha obligatorisk gymnasieskola. För det är helt uppenbart att du inte idag klarar det utan gymnasieskola. Utan att vi gör vårt yttersta för att ungdomar både startar och genomför gymnasieutbildningar. Och då tror jag att man måste tänka annorlunda än bara en traditionell gymnasieutbildning. Jag vill göra om yrkesutbildningarna. För de är också viktiga för landets kompetensförsörjning. Idag
är det så att allt för få ungdomar väljer yrkesutbildningar därför att man anser att de håller på att bli andra klassens utbildning. Regeringen har haft goda ambitioner, men den här omläggningen av gymnasieskolan, G11 som den kallas, håller ju på att i princip kväver yrkesutbildningarna. Och jag skulle vilja fortsätta bygga ut vår högskola. Se till att det blir fler platser i hela landet. För just nu pågår en utveckling där man centraliserar allt mer, drar ner på högskolan. Och vi är idag det enda landet i EU. Det enda landet i EU, kanske till och med hela världen, det vet jag inte. Men EU vet jag att vi är det enda landet som har som ambitionsnivå, uttalad ambitionsnivå, att sänka utbildningsnivån i landet. Vilket ju är helt absurt. Mm. Det måste vi vända på istället, snarare fortsätta bygga på en utbildningstradition som har varit stark för Sverige. Mm. Tack. Vet du, vi ska, jag, så här har jag tänkt. Kan du vara snäll och flytta 20 cm? 20 cm. Så ska jag be Helena kommer hit. För jag, så, är det här 20 cm? Ja, men nej. Ja. Jo, för då tänker jag faktiskt innan jag börjar, vi ska snacka lite med Helena också, men innan jag börjar med det så ska jag vilja rikta faktiskt en fråga till er båda som jag tror att ni kan fundera. Jag, vi var ute och tittade på hemsidorna här lite grann och såg, nu pratar jag om Sverigedemokraterna eftersom det har varit Sverigedemokraternas dag. Och så tänkte jag tillbaka till EU-parlamentsvalet och jag konstaterar att i Sorsele så var det 13,4% som röstade på Sverigedemokraterna, Dorotea 3,2, Vilhelmina 11,67 och Åsele. Många minns här säkert, man nästan får frossa på ryggen när man tänker på den solidaritet som visas mot sin Kari. För rätt många år sedan. Där är det 10,6% som röstar på Sverigedemokraterna. Varför är det så? Varför röstar inlandet på Sverigedemokraterna i så extremt tydlig utsträckning jämfört med länet i snitt 5,9%? Jag tror tyvärr att det beror på att man känner sig på defensiven. Jag tror att det beror på att man känner sig övergiven. Att man inte känner att man har en regering och en regeringspolitik som idag ser inlandet, utan att det är väldigt, väldigt storstadsfokuserat. Och då tror jag att många använder just EU-valet för, som ett sätt att skicka en signal, att protestera mot detta. Jag har väldigt svårt att tro att det egentligen handlar om att vara för eller emot invandrare. För men hur många invandrare finns det i Västerbottens inland? Alldeles för få skulle jag säga. Men alltså, du representerar ju ett parti som alltså nästan per automatik bara engagerar sig i storstadsmänniskorna. Alltså knappt vågar tala om en skattehöjning av solidaritetsskäl för att man är rädd att medelklassen i Stockholm ska få frossa. Ja, ja nu föreslår vi... Det var lite hårdraget, men det ligger rätt mycket i det. Ja. Nej, det ligger faktiskt inte särskilt mycket i det. Det föreslår skattehöjningar på närmare 25 miljarder per år. Ja. Och jag vet inte hur mycket du tycker man ska höja skatten för att verka solidarisk. Jag menar på att om du bara läser igenom till exempel vår infrastruktur, alternativt infrastrukturplan, så ser du att vi ser hela landet till skillnad från den. Men Helena, bara för att du inte ska känna att du är för lycklig. Alltså Centern får man ju också ett intryck av att man nästan har glömt om hur landsbygd stavas, kan ju kännas ibland faktiskt. Om jag först får börja med Sverigedemokraterna, så tror jag att det är ett misslyckande för alla partier. Det är klart att en av orsakerna till att Sverigedemokraterna växer sig starkare, det är ju för att det är ett missnöjesparti, tror jag. Jag tror inte alls, precis som du säger, att det handlar om Ibrahim, att det är liksom människor som är mot invandrare, utan jag tror att det har blivit liksom på något sätt en slasktratt för mycket missnöje. Ja, men man kan också säga, om man lyssnar på Jimmy Åkesson idag, om man nu, och i rättvisans namn, om man nu alla människor menar vad man säger, så kan ju till exempel pensionärerna tänka sig ha ganska stor nytta av det partiet, och det är ju rätt många sådana i inlandet. Ja, fast å andra sidan så är det ju lätt för Sverigedemokraterna att lova väldigt mycket. Sen så är jag inte så säker på att de kommer att kunna förverkliga det. Nej, men min uppgift är ju att säga tro på vad som sägs i de här talen. Ja, men jag tror mer att det handlar om ett missnöje, men samtidigt så tror jag att det är en väckarklocka för oss etablerade partier att ta till oss det, för att det är ju en signal om att människor är missnöjda och att vi har misslyckats med någonting. Och då naturligtvis så får vi som regeringspartier ta till oss det, men jag tror också att även övriga partier får nog också tänka till lite grann. Men sen när det gäller Centerpartiet så kan jag väl säga det, att när det gäller landsbygden så tror jag ändå att vi är ganska tydliga ändå med vad vi vill med landsbygden. Sen så är det ju också så att det tar ju tid att vända en sån stor skuta. Det är ju inte så att de senaste 8 åren så helt plötsligt landsbygden kommer på fallrepet, utan landsbygden har ju ändå utarmats under ganska lång tid. Du, vänta, får jag säga en sak? Bara så att alla är klart. Helena Lindahl
riksdagsman Centerpartiet. Jag tror jag var lite slarvig med det. Ursäkta kvinna mig. Också. Ja, förlåt. Ja, ja. Ja, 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 ja. Det hade jag tänkt, jag skulle inte gå på den där, men jag gjorde det direkt. Varsågod och fortsätt. Nej, men sen så tycker jag nog att vi Centerpartiet gör mycket för landsbygden, men det är inte tillräckligt. Det krävs tid och det krävs mer engagemang när det gäller landsbygden. Och jag kan villigt erkänna och säga att vi skulle kanske ha gjort mer, men vi har försökt och vi gör ganska mycket. Men det tar tid att vända en sån stor skuta. Mm. Du, alltså när vi har pratat lite EU, de här siffrorna som vi hade, och vi har pratat hit och dit. Alltså en sak som förvånade mig verkligen, måste jag säga, det var att Centern kryssade in, nu tappar jag namnet, Fredrik Federley i EU-parlamentet, som ju är Centerns paradnamn när det gäller storstadsideologi, kan man säga. Och man kryssade ut Kent Johansson, som ju faktiskt står för en landsbygdsidé, ganska bra. Alltså, hur ser du på det där? Vill du veta hur jag röstade, eller? Ja, alltså det tror jag nästan inte jag behöver fråga om. Du kryssade Kent Johansson? Ja, jag kryssade Kent. Ja. Mm. Ja, du kan, det är bra, ja, tror det jag. Gjorde jag. Det borde du ha gjort. Ja, det gjorde jag. Men vad tycker du om det som hände då? Ja, men jag tycker väl att det ändå att det är bra, för att någonstans är det så att jag tycker att det är roligt för Fredrik att han kryssade sig in, men det är tråkigt för Kent naturligtvis att han inte kryssade sig in. Vem som är roligt och inte för dem? Men alltså, vi gör ju det som centerpartister. Det är klart det är svårt för mig att säga att ja, rätt åt honom och så vidare. Men sen är det också så att jag tror att Fredrik har varit väldigt duktig med att driva en kampanj och varit väldigt övertygande i sin kampanj. Men visst kan du förstå, om man säger så här, att Centerns trovärdighet i glesbygdsfrågor fick en liten törn genom den skiftningen? Ja, alltså jag är inte så säker på det, för att Fredrik Federley har ju också varit väldigt tydlig med att driva landsbygdsfrågor, alltså i EU-valet. Han har pratat väldigt mycket om till exempel antibiotikafritt kött och att djurvälfärd och väldigt många sådana frågor som knyter an till mat och till landsbygd. Mm. Och jag tror att han tjänade faktiskt på det, att han reste runt väldigt mycket i hela landet, reste runt väldigt mycket också på landsbygden och fick också förtroende genom den kampanjen han drev. Nu är det ju lite grann upp till honom att bevisa också att han håller det han lovar. Mm. Du är ju... Kan du berätta mer om dig själv bara? Så det är största allmänhet. Vi har ju lite puttret bara ikväll, så... Varför berättar du? Ja, jag bor på landet. Jag är i Västerbotten förstås. Mm. Bor i Gumbodahamn i Robertsfors kommun. Gammal fiskeby, 15 invånare. Mm. När vi var med utskottet i Brasilien för några år sedan, så då skulle jag berätta det på en tillställning. Och så de, jaha, 15 000. Nej, så är jag 15. Och så, då sa man att så små byar fanns inte i Brasilien. Mm. Men dock i Sverige. Mm. Trivs jättebra där. Mm. Du är ganska engagerad i järnvägsfrågan. Ja, jag är ju har ju Norrbotniabanan som är en av mina hjärtefrågor. Och vi har inte tagit så långt med den frågan än, eller jag. Men jag driver verkligen frågan, och jag är säker på att den kommer att bli verklighet, därför att den är nödvändig. Men frågan är väl inte så där himla populär i din alliansregering? Nej. I 3 av 4 allianspartier är det, men det kanske inte riktigt så jättepopulär. Alltså på gränsen till att vara motarbetad? Ibland, ja. Ja. Får du stöd av Ibbe? Alltså Ibrahim? Till och med ganska död, skulle jag vilja säga, ja, i alliansen. Nu fick du luft där borta och tog sig. Så är det ju tyvärr. Jag menar, vi har ju diskuterat och vi har varit överens från Västerbotten ganska länge. Ja. Men man kan väl säga att det har lagts under de här senaste 5 åren lagts 3 infrastrukturplaner. Ingen Norrbotniabana. Jag menar, tyvärr är det ju så. Mm. Jag kan ju säga det att det är bara beklaga. Därför jag tycker att ett steg hade kunnat vara att utse en förhandlingsperson. Alltså så svårt är det inte, och det kostar inga pengar. Mm. Därför det är ju nämligen så, nu tittar jag på Elisabeth. Kom fram Elisabeth. Ja. Jag föreslår den fåtöljen, den ser själv. 20 centimeter fint, ja, eller? Ja, nej, men vi så. Ja, ja. Varsågod, fortsätt till det. Nej, men så svårt är det ju inte, och det kostar inga pengar. För i dagsläget är det ju så att det är klart att det blir svårt att komma med en finansieringslösning om man inte har någon att prata med. Mm. Och Norrbotniabanan AB och Norrbotniabanegruppen efterlyser ju också en sådan. Och det är klart att det skulle inte kosta väldigt mycket att göra det. Sen så kan ju naturligtvis regeringen säga att kommer vi inte fram till någonting, så ja, men då blir det ingenting. Det har ju inte med varandra att göra att man måste utlova någonting. Nej. Utan helt enkelt att man har ett bollplank. Så det kan jag väl känna mig besviken över. Men däremot så kan jag säga
till Ibbe, om det är så att du inte har uppfattat det, så har Centerpartiet faktiskt beslutat på sin senaste stämma att Norrbotniabanan ska byggas i hela sin sträckning. Och det är rätt ovanligt att vi beslutar om enskilda infrastrukturprojekt, så att jag är väldigt glad över det. Mm. Alltså det är en framgång för dig, kan man säga. Det är en framgång för mig och för andra partiet som jobbar för den här frågan. Men innan vi ska fortsätta med Norr, men får jag fråga, så här kan man ju säga att jag har ju svårt för att tro att det finns någon västerbottnings riksdagsman som så att säga är mot Norrbotniabanan. Och då kan jag tänka ibland, är blockpolitiken idag en allians och någonting rödgrönt, är det så att säga ett hinder för att ni ska knyta er samman hela den västerbottniska gruppen och driva en fråga? Får ni tycka om varandra så att säga över blockgränserna? Och nu blir du personlig. Ja, nu blir jag personlig. Men alltså, förstår ni, hur är det? Vad säger? Alltså, blir dina partikamrater sur på dig om du skulle stenhålla gå upp i Lena? Nej då, inte alls. Särskilt inte en fråga som partiet är för. Då blir de till och med glada. När allvarligt. Men Sverige, jo, jag tror att tyvärr att blockpolitiken ibland hindrar lösningar på frågor där till och med kan finnas en breda majoritet i riksdagen. Men när man låser sig stenhårt i blockpolitiken, då kan det vara väldigt svårt att komma fram. Jag ser det i infrastrukturfrågor, utbildningsfrågor som jag själv sysslar med och många andra frågor. Så att jag tror tyvärr att blockpolitiken ibland är destruktiv för landet. Mm. Men håller du med, Helena? Ja, jag kan inte säga något annat. Jag tror faktiskt att det är så. Och jag tror att också att riksdagsledamöterna från Västerbotten är överens. Det är bara det att våra partier är inte alltid överens. Men vet du, jag kan ibland vara lite sur rent ut. Jag kan enkelt vara sur på att varför knyter de sig inte samman de här, om den är 10 eller 11 personer och driver frågan. Men det är bara det att ni inte vågar tala om att ni är överens. Ja, det, säkert så är det delvis så naturligtvis. Och sen så är det ju så att det nu närmar sig val, och då är det ju meningen att vi ska profilera oss och så vidare. Och ja, men ni känner ju till hela den här historien. Jag tycker du gör det väldigt lätt för dig. Nej, det tycker inte jag. Jag säger precis som det är. Ja, du tycker som du tycker. Ja, det gör jag verkligen. Nämligen så att i förra valrörelsen 2010 så var vi på en debatt på SVT, slutdebatt. Alla vi uttryckte att vi var för Norrbotniabanan. Alla vi sa att vi kommer att kämpa för den. Men det räcker ju inte långt. Utan om ett parti, säger Moderaterna exempelvis, säger nej som parti. Ja, då spelar det ju ingen någon som helst roll att vi 10 eller 11, nu är det 11, ledamöter tycker någonting. Utan sitter man då i den här alliansen och blockerar bygget, ja, då kan Edvard Riedel hoppa upp och ner hur mycket han vill. Det kommer inte hjälpa ett skvatt, utan det är ju vad man kan få som partiets politik som ändå i grund och botten Jag vill blanda in Elisabeth. Vad märker du av det? Jag menar, du är presenterade själv lite grann. Du är Elisabeth Sinclair. Ja. Kommer det alldeles strax. Elisabeth Sinclair, projektledare för Norrbotniabanegruppen. Vad märker du av det här i ditt arbete? Du som verkligen driver Då kan jag säga att vårt största problem idag, det är att regeringen inte alls vill prata med oss. Helena jobbar på jättebra och så, men det räcker inte, utan dörren är stängd. Och våra problem, det blir ju till exempel att vi har gjort en affärsplan för Norrbotniabana. Vi har lämnat in ett medfinansieringsförslag till Trafikverket och Näringsdepartementet skiftet 11-12, och vi har efterfrågat, vad tycker ni om det här? Vad säger ni? Inte ett svar. När våra landshövdingar från Norr- och Västerbotten skriver till Trafikverkets GD och säger, vi vill träffas, för det här börjar bli ett jättestort problem att de här järnvägskorridorerna ligger och blockerar mark i våra tätorter, så svarar GD inte ens. Och det är ett problem. Men alltså, är det så som man har fått en bild av att ni har större stöd för Norrbotniabanan på EU-nivån? Ja. Alltså, det är den känslan vi har just nu. Jag kan säga att 2012 i oktober så var vi i Bryssel och pratade med dem där. De var otroligt entusiastiska. Och de sa, det här projektet tror vi på. Och hur mycket behöver ni av sådana frågor? Och så kommer jag ut därifrån och så är det en reporter som ringer till mig och så frågar, hur är det? Jag förstår att det är jobbigt. Nej, men jobbigt, sa jag. Vi får världens gensvar från EU. Vi har det väldigt bra här. Och han fortsatte på det där. Men hur det nu var, så avslutade vi vårt samtal. Och sen när jag kom hem fick jag veta att just den dagen så hade Fredrik Reinfeldt då varit på besök i Kiruna och sagt att Norrbotniabanan kommer inte att finnas med på kartan de närmaste 12 åren. Helena, du ville säga något? Jo, men det kan ju också vara lite grann ett ödets ironi. Därför att
Centerpartiet och dåvarande infrastrukturminister Åsa Torstensson tillsammans med Maud Olofsson, som också var näringsminister och partiledare vid det tillfället, skrev ju en ansökan till EU-kommissionen om att TNT-status, det vill säga att Norrbotniabanan skulle vara en del av en europeisk korridor. Och då kan jag också tycka att eftersom att de skrev det och är en del av regeringen, så ska ju det vara regeringens ambition. Så jag kan ju också känna mig lite besviken över att det inte har fullföljts. Därför att det är ju inte så att EU helt apropå bara hittat på att Norrbotniabanan ska vara liksom en viktig del av EUs infrastrukturkorridor. Utan det kom ju någonstans ifrån. Och det är väl det jag tycker är synd, att därför så skulle vi behöva en förhandlingsperson i men alla fall. Men Helena, vad skulle, alltså, när man pratar om Norrbotniabanan, man tänker järnväg, vad bra, man kan pendla mellan Skellefteå, men alltså, det handlar ju väldigt mycket om att frakta malm till exempel till Europa. Alltså, berätta mer, alltså, varför är Norrbotniabanan så viktig så? Ja, men idag finns ju vi har ju en stambana som är ett par hundra år gammal. Den är väldigt kurvig, den är backig. Loken orkar inte liksom dra den kapacitet som skulle behövas. Mm. Med en Norrbotniabana så skulle vi också kunna effektivisera de här transporterna. Det skulle också göra våra varor när det gäller malm och skog mer konkurrenskraftiga. Mm. Och det är ju precis vad vi behöver. Sen är det också en del av en Europakorridor. Det vill säga att idag fattas det 25 mil mellan Umeå och Luleå. Det är 25 mil. Och annars så skulle vi ha en komplett korridor som skulle sträckas upp från Europa genom Sverige och också genom Finland. Naturligtvis skulle det också kunna ge fördelar för framtiden för en anslutning till Ryssland och sen till Kina. Alltså, det finns ju enorma vinster, alltså inte bara för företagen och för Norrland, utan också för miljön och för Europa. Men du, alltså, jag hör ju på dig att Norrbotniabanan brinner för, och det är något som kommer att driva både i valrörelsen och efter val. Alltså, skulle det bli lättare för dig, tror du, om den här blockpolitiken så att säga bryts upp? Ja, alltså, jag måste säga så här att jag är också lite tveksam till var alla partier står. Som jag sa tidigare, jag tror också att riksdagsledamöter från Norrbotten och Västerbotten tycker att det här är en viktig satsning. Ja. Men sen är det också så att det bor inte jättemycket väljare i norra Sverige, om vi ska vara krassa. Och då undrar jag, är det så krasst att det handlar om antalet väljare och att det är faktiskt så i fler partier? Jag är ledsen nu att jag behöver liksom säga det till dig, Ibrahim, men lite besviken blir jag ju också när jag ser att Socialdemokraterna... Att oppositionen inte bygger... Nej, men jag säger så här, Socialdemokraternas stora satsning, det är mellan Umeå och Dovamyran. Och jag vet att jag egentligen inte ska säga det här, för det är bättre liksom 9 kilometer än ingenting. Men samtidigt kan jag tycka att, ja men hallå, 9 kilometer, då tar det ju 200 år. Alltså, känner inte du också en oro över... Inte finns det minsta, finns inte intresset det minsta. Verkligen? Man börjar ju alltid någonstans. Och men 9 kilometer Stefan Löfven var i Västerbotten ganska nyligen, fick frågan rakt upp och ner: om du blir statsminister, kommer Norrbotniabanan att byggas? Och svaret på den frågan från Stefan Löfven, inte från mig eller från Isak From eller Katarina, utan Stefan Löfven sa, svaret är ja. För som med Socialdemokraterna kommer det bli byggt, ja. Men nu tänkte jag, får jag bara fråga, men vad är det då ni lovar? Lovar ni liksom 9 kilometer mellan Umeå och Dovamyran, eller lovar ni att bygga hela banan? Alltså, det är det jag är intresserad av. Och nu är det inte för att vara hela banan. Nej, men det är inte för att vara taskig på något sätt, utan det jag vet att ni har gått ut med, det är de här 9 kilometerna. Och då kände jag så här, ja, fine, 9 kilometer. Jag har ju fått lite skit för det, för att jag kritiserat det. Vänta nu, Helena. Alltså, vill du ha Norrbotniabanan, rösta på Socialdemokraterna? Nej. Men Helena, det kan jag inte lova. Nu ska vi avsluta den här diskussionen, men jag vill att du ska få sista ordet här. Ja. Och du ska få en lite löjlig fråga. Ja. När kan jag ta tåget upp till Luleå på Norrbotniabanan? Ja, nu är det ju så att järnvägar, det byggs ju inte ett jehu. Nej, men jag menar, du förstår vad jag menar. Men jag skulle gissa... Ja, men om 20 år tror jag att vi skulle kunna åka den tillsammans. Då har jag kanske börjat utnyttja Hägglunds löfte om att man ska få säga till om att man får plats på äldreboendet vid 85. Ser ni? Fast å andra sidan, vi som är pensionärer då, vi ställer ju större krav, så kanske att du vill åka tåg då. Det ska så jag göra. Ja, det är bra. Hörrni, jag skulle vilja att ni tar de där tre stolarna, ni tre. Tack så hemskt mycket för samtalet. Tack snälla. Ni är som kulturgänget, om jag får säga så. Varsågod, stig fram. Och nu är ja, just det, vad bra.
Nu ska jag vilja tre stycken sitter i soffan och har vi två här då det går i lås. Hej. Har alla fått plats här nu? Elisabeth, kan du ta en stol uppåt? Nej, byt plats ni två. Så det är bra. Nu ska vi se. Nu gäller ordning på papperna här också lite grann. Alltså nu ska rubriken på det här samtalet när vi har suttit och funderat, då har vi skrivit så här: kulturen som drivkraft för hållbar utveckling. Och det känns lite som att vi har pratat om det här förut, och att man pratar om det många gånger måste väl ändå bero på att det inte är så himla svårt, himla lätt att begripa vad det egentligen går ut på. Och det, jag tror jag ska vända mig till forskarsidan till att börja med. Lars, förklara för mig i vilken mån kultur i allmänhet bidrar till att samhället utvecklas ekonomiskt, skapa jobb, hela fideriten. När det gäller investeringar i kultur så kan det är inte säkert, utan det kan. Om man har gjort bra investeringar, gjort bra satsningar på kultur, så hjälper det till att människor kan se nya saker, introduceras för nya perspektiv, få nya intryck som gör att man kanske i andra delar av livet också lär sig att söka nya uttryck och vågar utmana föreställningar som man haft tidigare. Och det kan ju vara mycket bra i städer och regioner som hela tiden vill förändras. Det har ju inget större. Det finns ju naturligtvis också en kultur som bara förmedlar gamla traditioner. Vad tänker du på då för något? Man kan ju ta en kulturyttring som där man upprepar samma sak hela tiden. Man spelar samma musik. Och det är en del också en kultur. Men det är inte säkert att den typen av kultur skapar liksom den kreativa förändringen i en region. Så jag menar, det är lite olika. Alltså jag inser att det här är nästan osvarbar fråga. Men när du pratar om kultur, vad är kultur? Ja, precis. Alltså, och det finns ju olika delar. Kultur som medvetandegörande är absolut vidast bemärkelsen. Att man får hjälp och ger hjälp till att förstå hur samhället fungerar. Det är ju en typ av kulturuttryck. Olika typer av kulturformer. Jag var alldeles nyss på Svensk Form och lyssnade på Gunilla Axén som visar hur man klär in såna här fåtöljer vacker. Det är, och säljer dem. Det är också en typ av kulturuttryck. Och jag ser det som en tillgång för de som är verksamma och det tankar som det här ger och det yttringar, det ser jag som en tillgång för ett samhälle, det vill säga en del av den totala tillgångsmassan som hjälper till att skapa ett kulturellt kapital. Men alltså, du menar alltså kultur bidrar till att skapa jobb och generera pengar? Det kan bidra till att det är ju det är samhällen vi pratar om. Alltså. Så det kan naturligtvis göra det. Men vi ser ju då, om vi talar om Wittgensteins Vienna, så skapade liksom en våldsam förstörelse. Det var katalytiskt för att liksom skapa andra världskriget, eller första världskriget framförallt. Så det är den typen av förändringar, den instabilitet som en intressant kulturell miljö skapar kan ju vara förödande också. Det ska vara klart för oss. Alltså. Lena, jag fortsätter på universitetet och undrar, alltså, hur, vi tar kulturhuvudstadsåret 2014, hur viktigt är det för universitetet? Det vet vi inte än. Nej, för sig. Men att du börjar ana, tror jag. Ja. Men det är definitivt. Alltså man bara säger rakt av vad vi antar och vad vi kan se så här långt. Då är det viktigt. Och varför säger jag det då? Fast jag skulle gärna vilja komma tillbaka till den där frågan. Inte vad kultur är, men det första du sa. Men ja, men det är bara, du får säga vad du vill. Vad jag frågar om spelar ingen roll. Men jag ska säga först. Alltså det som... Och det är kanske lättare på ett vis. Låt säga att Stockholm hade varit kulturhuvudstad. Då tror jag det skulle vara svårare för om man frågar någon, en rektor på ett universitet, vad betyder det här? Ja. Det är lite lättare tror jag faktiskt i Umeå, Västerbotten och vår region. På grund av att vi har en väldigt stor närhet emellan de olika delarna. Det vill säga kommun, universitet, skola, regionen och så vidare och så vidare. Mm. Så att där det sker saker och ting som på olika sätt påverkar
det ökar ett utbyte av idéer, människor på olika sätt. Det är bra också för universitetet. Så här finns många, många delar i det. Men, Ja, jag skulle bara vilja ta upp det här med kulturdriven tillväxt. Mm. För det här, jag skulle nog svara, jag håller med Lars, men jag skulle ändå svara tveklöst ja på att kultur driver tillväxt, men inte utan att resonera omkring det. Jag tycker man kan se det, som jag ser, på två olika sätt. För det första, om vi bara ser det brett. Ett samhälle utan kultur är ett väldigt dött samhälle. Och bara det att tänka sig att vi inte har musik omkring oss, teater omkring oss, konstnärer, allt möjligt. Det blir ett dött samhälle som blir inspirationslöst. Så på så vis är det ett levande samhälle och där det tillväxer kräver kultur. Men sen skulle jag också vilja vidga, och då vet jag inte om jag, för du har frågat mig förut vad är kultur, och då tyckte jag att du var inte så snäll som gav mig den frågan. Du tyckte det var en himla korkad fråga. Men om man breddar där, så det vi tänker vad kulturen härstammar mycket ur, så skulle jag också vilja säga, om man ser de stora samhällsutmaningarna som vi har, och de är många. Mm. Och det kan vara inom vilket område som helst. Det är klimatfrågor, det är medicinska frågor, det är alla möjliga frågor. Om vi ska kunna nalkas de frågorna, då måste vi spänna över alla verksamhetsområden. Det innehåller humaniora, det innehåller samhällsområden. Det innehåller teknik, medicin, naturvetenskap. Allting som vi liksom kan tänka oss, och mycket utifrån ett akademiskt perspektiv också då. Och ur många av de här, och inte minst humaniora-sidan, så har vi ju en tradition som mycket då lägger grunden för kultur av olika slag. Och i det breda perspektivet så menar jag att vi kan inte överhuvudtaget möta de stora frågorna framöver, eller idag heller, om vi inte har den här bredden. Så att det var ett ännu bredare sätt, och då är jag inte riktigt säker på att jag är korrekt. Ja, men okay. Men i alla fall. När vi har gäster så här på olika sidor, då vänder man ryggen hela tiden åt någon. Jag tänkte att vi skulle fortsätta och rikta oss lite mot gäster utanför länet. Hur ser du, Staffan Forsell, Kulturrådet? Nu känner jag att jag varit dålig att presentera er här, men det kommer så småningom. Hur ser du på kultur som pådrivare i tillväxtsammanhang? Då ska man säga så här, att jag tror att i vilket sammanhang man talar om det så får man vända sina ord. Sitter det bara konstnärer inne, får man vara ytterst varlig att prata om att det är ekonomiskt drivande. Du menar de är lite riskabla att ha framför sig? Nej, de är väldigt känsliga faktiskt för frågeställningen. När jag pratar med Gunilla och med andra politiker så är det alldeles utmärkt att prata om det. Mm. Och med andra personer som kanske inte är lika inne i konsten. Och jag gissar på att den större delen av gruppen är sådana just nu. Gunilla kan kulturen i högsta grad. Men med det sagt så kan man väl säga, ja, det finns en mängd argument för att kunna påvisa ekonomiska effekter av kulturen. Självklart. Mm. Och en kan man bara säga, att kulturen i en form så är den provocerande. Den ställer svåra frågor, och de svåra frågorna som driver samhället framåt, som vågar utmana. Och har man inte de frågorna i ett samhälle, ja, då degenererar det. Men du, alltså när det gäller kultur, alltså det blir lite knep. Man säger, vad är kultur? Jo, det är allt. Allt är kultur. Och för, ja, men vad är inte kultur? Förstår du? Mm. Det blir liksom inte riktigt troligt. Det bara... ja, vi hade den diskussionen tidigare idag, en återkommande fråga. Ja. Men ett annat sätt att säga, vi pratar om kultur och konst. Och då kan man säga, kulturens uppgift är att odla konsten. Jordmånen och kultur är ju att odla. Mm. Och sen har vi konst, och det kan man definiera på en mängd sätt. Men det finns professionell konst. Alltså människor som har en utbildning i konst. Och de är utövare. Mm. Och så är kulturpolitik skapa förutsättningar för att människor ska kunna leva på konst och utöva konst. Det är en definition. Mm. Och sen hoppar vi tillbaka till den vida frågan. Det var någon som sa att allt som inte är natur är kultur. Men du hör. Ja. Så man kan vidga begreppet oerhört. Ja. Tycker du att det var smart att kultur, alltså 2014 nu med börja var väl, men alltså att det var rätt mycket snack om att skidessen var en kulturell yttring. Jag har ingenting emot det, jag undrar, var det smart? Nej, det tycker inte jag. Jag tycker idrott är idrott, och jag har själv en idrottsbakgrund, och den tycker jag har sin plats. Mm. Och kultur
är någonting annat. Och jag tror vi ungefär vet vad kultur är. Vad säger du om det, Marie-Louise? Kommunalråd Umeå, mycket ansvarig för kultur huvudstadsåret. Ja, vi hade ju mycket diskussioner om det. Men det är så att idrott är också kultur. För mig är kultur möten mellan människor. Inom parentes, det var intressant den diskussionen ni hade om infrastruktur i framtiden. Jag kommer precis från en middag med DG Move i Bryssel för att diskutera infrastrukturen här uppe. I väntan på den svenska regeringen så kör vi EU, för de har större förståelse för att vi ska binda ihop Europa. Det var en parentes. Ja, men det var en spännande parentes. Ja. Men sen, kultur är ju möten mellan människor. Och det är så att det spelar ingen roll vad vi säger och hur vi definierar. Om inte vi lyfter kulturen som det övergripande måttet för att överhuvudtaget få en utveckling eller innovation för framtiden, då står det ganska slätt. Jag tycker inte att vi ska fortsätta föra en diskussion att kultur är någonting på sidan om. Kultur är mitten av mänsklig utveckling, och därmed har jag också sagt det är förutsättning för att vi också ska få bättre samhällsklimat, möten mellan husen, naturligtvis konsten och kulturen i sig. Mm. Men alltså, du hör ju att Kulturrådet tycker att när man säger att kultur alltid blir lite dimmigt på något vis. Alltså. Ja, men det finns en annan fundering jag haft också. Varför var Åke Sällström så klok person att vara inne i Kuwaitkrisen eller nu Syrien som vapeninspektör? Vad har det med kultur att göra? Mm. Det han kanske främst är kunnig, han är kunnig inom mycket på kemi och sånt där, men han främst är det var att möta människor. Att förstå kulturen, när du har en möte med människor, då måste du förstå kulturen och hur du möter olika människor. Mm. Så är det samma sak när det gäller kulturen i dess vidare bemärkelse. Sen att konsten måste få stå fri på sidan om, men i vår utveckling av samhället, det tycker jag är en självklarhet. Gunilla, varsågod. Vad säger du om det här? Ja, alltså, nu är vi inne på två spår. Jag ska vilja erkänna det. Vi pratar om kulturen som tillväxtfaktor, men vi pratar också om vad är egentligen kultur? Mm. Vilket jag tycker inte är helt enkelt. Alltså. Nej, jag håller med dig. Det är absolut inte enkelt. Du håller med, vad bra. Ja, jag håller med dig. Och det blir ju lite spännande när man hör de här olika delarna. För är idrott egentligen kultur? Ja. Och sen så kan man säga men idrottskultur. Ja, ja, men det är ju också, vad är det som skapas i det här mötet och i idrottens värld? Och det är klart, det är precis som Marie-Louise säger, det är också möten emellan människor. Och säger man då att kultur är just möten, ja, då är ju också idrotten en del av kulturen. Men jag skulle nog ändå vilja säga utifrån mitt perspektiv med kulturpolitiken, så ser jag nog att det är konsten och kulturen och verktygen, möjligheten för människor att ta del av kultur men också själva vara delaktig i kultur. Du vill inte räkna där idrotten ligger som en del, alltså en annan del, inte som en del i kulturpolitiken på det sättet. Mm. Du vill inte räkna. Jag tyckte det är faktiskt lite spännande för att men du vill inte räkna in idrott som ett kulturfenomen. Det är ju samtidigt så är det ju ett kulturfenomen. Ja, men alltså, vad blev det är ju möten emellan människor och så. Men egentligen så tycker jag, varför ska man fastna i just vad är kulturbegreppet? Men varför ska man inte? Jo, men alltså, man måste ju veta vad man pratar om, annars är det ingen vits att prata. Jo, det måste man ju. Men kultur i sig, det är ju också en växtkraft och möten mellan människor. Och för mig är det mer som kulturpolitiker att se hur kan jag skapa verktygen och hur kan vi se till att det skapas kultur och där man kanske mer fokuserar på teater, dans, musik och de här olika delarna. Varsågod Lars, och sedan din tur. Jag tycker det är jättebra kopplat till kulturpolitik. Alltså för varför det vi ska diskutera i så fall då, varför ska samhället bedriva någon form av politik riktat mot någon sektor? Och då har vi idrottspolitik och kulturpolitik och de kan samverka naturligtvis i större projekt. Och det måste vara det intressanta som händer nu är att så mycket, vi har så mycket tid och så mycket inkomst så vi kan allt fler och många kan ägna så mycket tid åt det som ett fåtal kunde göra tidigare. Åt kultur och kreativa
kreativ verksamhet. Och en del gör ju det rent kommersiellt alltså, och kan livnära sig på det. Sen finns det i andra sammanhang skäl då för offentliga att gå in och bedriva kulturpolitik. Och det kan vara exempel som och kopplat till skolan till exempel, att barn och unga ska ha tillgång och ska ha möjlighet och mött en mängd olika kulturformer då, som man får tala om det. Om det här tycker vi är viktigt, att det här har ni mött och att få se något nytt skapas. Va? Och det är liksom mer att prata om vad ska kulturpolitiken handla om. Och det kan man ju diskutera då, liksom inriktningen på det. Vad vill du att den ska handla om? Jag tycker att den ska ju prioritera det som marknaden inte kan klara. För nu det är en så stor sektor och växande sektor, så hemskt mycket av det här kan vi lösa själva. Vi kan köpa och delta i konstnärliga verksamhet, starta egna skivbolag eller vad vi vill göra liksom, och leva kommersiellt. Men det kan finnas ungefär som forskning, va? Det finns en del tillämpad forskning och sen finns det riktigt grundläggande forskning som vi finansierar forskare som de får nästan göra vad de vill alltså, under lång tid för att vi hoppas att de ska hitta någonting nytt, va? Och så kan ju kulturpolitiken fungera också, att man finansierar kulturarbetare, konstnärer och andra för att verkligen försöka söka och hitta nya uttrycksformer, och det får de göra fritt, va? Vi ska säga Lars Westin som är forskare på det regionalekonomiska området. Jag är professor regionalekonomi i Umeå universitet. Varsågod, och sedan Lena Gustafsson. Varsågod. Och sen, ja. Ja, ett annat grepp är ju bara att det som för oss är självklart att konsten då inte får bli en bubbla i sig utan är på så många platser i samhället som möjligt. Precis. Och då är det ju, då närmar man sig ju liksom att vara. Och då kan jag bara ta två exempel från en väldigt duktig körledare som jag samarbetade med i Sundsvall. Han hade två projekt. Det ena heter Parkinson. Han jobbade med Parkinson-patienter på sjukhus. Körsång fick dem att må bättre. Man var i sjukvården. Och det andra hade något som heter Fångarnas kör. Det vill säga att han var på fängelse och letade efter sångare. Och de satt ungefär, han hade identifierat en grupp som ungefär, de som satt på 2 år var de optimala. Och då var det, han letade efter, så många körer behövde mer manliga sångare. Han hittade dem i fängelserna och de hade kul, roligare fall en stund på fängelset. Och när de kom ut i livet igen så hade de en social plats. På något sätt används konsten då som ett redskap på olika aspekt i samhället. Våra tycker var lysande exempel. Det var inte professionell kultur, amatörkultur som en del av kulturvärlden. Okej, varsågod Lena. Jag är också inne på det spåret. Jag tycker nog att det kanske blir lite enklare då, även om det är vad som är rätt eller fel tycker jag kanske inte då lika intressant. Men om man går vidare på det där spåret och tar en parallell jämförelse, någonting som vi vet har påverkat väldigt mycket, det är designområdet. Ett annat sätt att se, om vi tar något då som så vardagstypiskt, hur ser en vardagspryl ut? Alltså visar sig att det betyder väldigt mycket hur den är designad. Likadant idag så ser vi då kopplingen emellan det som mer är det konstnärliga området, inte alltså i väg mer mot konsten än design. Och det du var inne på, ett annat sätt att se, ifrågasätta, ett annat sätt att se saker på. Och det är de mötena emellan de här olika områdena som är så viktiga för vår utveckling. Och jag vet förra gången du frågade mig om det här med kultur och betydelsen för tillväxt. Jag skulle vilja säga inte bara ekonomisk tillväxt. Alltså vi har en uthållig tillväxt. Vi vill ju ha en utveckling som är bra för människorna och samhället. Och där har kulturen sin absoluta roll. Så de här kombinationerna över de olika gränserna är då så otroligt viktig drivkraft. Anna först, Marie-Louise sedan. Varsågod. Men vi har ju, ja, Anna Pettersson, Region Västerbotten. Vi har ju sett i arbetet med den regionala utvecklingsstrategin, så har vi ju sett alla vi aktörer som har jobbat med den gemensamt, att kulturen och att kulturen har en väldigt viktig plats framåt för att vi ska lyckas bygga en region som är både hållbar och attraktiv framåt. Och just det här med mötet mellan det gamla, det nya, mellan det som är bekvämt, det som kanske är lite obekvämt, det är ju där det spänstiga uppstår. Det som är nytt, spänstigt, som liksom leder oss fram också till ny utveckling. Så att vi är övertygade från Region Västerbottens sida att kulturen har en otroligt viktig plats för att få oss som människor att kunna växa och också bidra till en utveckling av samhället. Så det är någon slags den här kultiveringen, att skapa förutsättning för. Marie-Louise?
Alltså jag tror, jag har varit väldigt ifrågasättande och frågande varför kultur, varför det ska vara så svårt att förklara att kultur är faktiskt enda chansen att man som samhälle överlever. Jag ska ta tre snabba exempel. Det ena, då kan jag ta designskolan. Det var en student som jag träffade, en kvinnlig student som var fantastisk. Och då är det industridesign. Men industridesign handlar ju om hur människan och människokroppen fungerar. Så hon gick in på regionsjukhuset och tittade på strokepatienter och såg att man använde sig av rehabilitering på fel sätt. Så gick in direkt in i sjukvården. En annan som jag tyckte också var ganska spännande kom en DJ och sa att en diskjockey och sa att jag skulle vilja jobba med stenkakor, kan jag få 20 000 så åka runt på demensboenden. Hans första demensboende han kom till, så visade sig att den som var boende där, som aldrig hade gett uttryck överhuvudtaget att hon fanns med i världen. När han började på att spela den här stenkakan så började hon på gunga och hon fick ett leende i ögonen. En tredje sak som också har stärkt mig i tron att vi måste jobba med det här. Kulturen har sån stark kraft. Jag tar inte kören för att du nämnde det. Men jag var själv med min dotter på barn fyra. Eller barn tre. Och där var det cancerpatienter, små barn som gick med sina droppflaskor. Och då var det en sjuksköterska där som jobbade med bildkonsten. Alltså med de barn som var i slutet av livet. Och de fick måla bilder och hänga upp. Och det var fantastiska men allvarliga bilder. Det var mycket svart. Det var någon liten röd bild i det här. Men att få jobba med bildkonsten som barn, eller rättare sagt föräldrar som var som egentligen kanske blev den främsta terapin. Barnen kunde verkligen få uttrycka känslor genom bildkonsten. Och vad gör det här med människor eller ett samhälle om vi inte har konsten, om vi inte har kulturen som mejslar fram att vi vågar ha mod och faktiskt våga tänka utanför boxen? Då blir det ett fattigt samhälle. Och vi pratar hela tiden om att vi måste utveckla våra regioner. Vi måste utveckla våra städer och så vidare. Det är klart vi ska göra. Och vi brottas med att ett bra forskarteam kan ju flytta direkt till Stanford University och forska. Och vad är det som gör skillnad att man vill vara kvar i Umeå eller det nordliga rummet? Det är faktiskt det som händer mellan huset. Det är inte alltid forskningsteamet, utan det som händer mellan huset och det är konsten, det är designen, det är kulturen som gör skillnaden. Och det måste vi förstå för att överhuvudtaget kunna finnas med och utveckla våra samhällen. Så jag tycker att det är en av våra viktigaste uppgifter som politiker. Att förstå att bildning och utbildning, konsten, kulturen hör så fantastiskt nära samman. För att ta bara ett exempel till. Och det var att vi hade en diskussion uppe i, ni som inte kände till Umeå, men ni som känner till Umeå vet det, uppe i, på Ersboda, lite konflikter i familjer. Och det var mycket kulturkonflikter i det här. Så att vi frågade Riksteatern, kan vi få göra en förpremiär på Elektra systrar? Få ta det till Umeå. Om någon av er var där på den här förpremiären så förstår ni vad jag ska berätta om nu. Där hade man teaterföreställningen. Man involverade människor som satt nära konstnärerna, nära skådespelarna. Och involverade alla dessa människor som var publik sen. Och det blev ett fantastiskt samtal. För vad gör teatern med dig? Antingen bestämmer du för att det är ett spel där framför dig som du kan följa med på ditt sätt. Eller så vågar du lyfta in dig i dig själv och du kanske får svar på ganska komplicerade frågor som du inte har vågat lyfta förut. Det är det som gör skillnad mellan ett samhälle som inte lyfter konsten och kulturen och den som lyfter in det mitt i hjärtat. Okej, nu är det så här, förstår ni, att vad vi har gjort här ikväll, det är ett litet försök
som ska pågå ett par kvällar denna vecka, till ytterligare ett par kvällar denna vecka. Det är samtal där jag gärna fortsatt ytterligare en halvtimme, men det ska vi inte göra. Vi ska hålla tiden, vi märker att folk börjar lämna lokalen. Så jag säger tack så mycket. Tack så mycket. Själv. Tack ska ni ha. Bye bye. Hej hej. Tack. Tack.